Hur vi mår påverkar våra möjligheter att tänka kreativt, vår problemlösningsförmåga och våra relationer. En viktig faktor för att klara skolan bättre är därför att försöka må så bra som möjligt. Det är vanligt att känna känslor som ångest, stress eller rädsla. Har du till exempel någonsin känt att du är rädd för att göra bort dig framför klassen? Eller stressad och orolig över provet nästa vecka? Här är 5 tips på hur du kan hantera dina negativa känslor bättre och bli känslosmart. 1. Känn efter var känslan sitter. Vi måste lära oss att se skillnad på att vara känslan och att ha känslan. Att vara känslan kan innebära att du agerar på känslan. Oh shit, snart är det min tur. Tänk så trillar jag på vägen upp. Eller så glömmer jag vad jag ska säga. Din oro orsakar stress och det känns som att känslorna tar över hela kroppen. Hjärnan tror att det du tänker är en sanning. Du blir styrd av dina känslor. Tänk istället att du har känslan. Var känns känslan allra mest? Är det i magen? I händerna? Är det kallt eller varmt? Hur känns det i musklerna? Och hur känns det när du andas? Finns det någonstans i kroppen där känslan inte finns? Och kan du i så fall fokusera på den kroppsdelen och känna lugn? Syftet är att du inte ska bli styrd av dina känslor. Att du ska få tillbaka din självkontroll. Att du styr dina känslor, inte att de styr dig. 2. Sätt ord på dina känslor. Han tror att han är bäst och att han är så snygg. Kolla här kommer han. Fan vad full du är. Vad sa du? Fan vad full du är. Kolla här kommer han. Fan vad full du är. Det där kändes ju inte bra. Jag blev ju ledsen. Varför säger du så? Du fattar väl att det inte är så kul att höra. När vi sätter ord på vad vi känner så kan situationen kännas hanterbar för oss själva. Det ger oss en känsla av kontroll. 3. Acceptera känslan. Att försöka förbjuda jobbiga känslor leder till att vi faktiskt känner färre positiva känslor. Så för att må bra på lång sikt så måste vi lära oss hantera att våra känslor går upp och ner. Istället för att undvika negativa tankar och känslor så kan vi prova att acceptera dem. När vi gör det så försvagas den negativa känslan och förlorar sin kraft. Fråga dig själv. Vad känner jag just nu? Kan jag vara okej med att känna så? Om inte, kan jag vara okej med att jag har svårt att acceptera att jag känner som jag gör? Målet är att komma till ett ja. Kan vi inte acceptera känslan kan vi alltså i alla fall försöka att acceptera att vi inte kan acceptera känslan. Ju mer vi kan acceptera, desto mer kan vi kontrollera. 4. Fokusera på positiva saker. Provet gick sjukt dåligt. Martin kan inte vara i helgen och jag har en skada i min fot så jag missar massa gymnastikträningar. Mitt liv suger. Ett bra sätt att komma ifrån negativa tankar är att skriva en så kallad tacksamhetsdagbok. Gör det i en bok, en app eller dina anteckningar. Skriv varje dag saker som du är tacksam över. Har du en dålig dag och svårt att hitta saker du är tacksam för? Börja med saker som vi tar för givet. Du har en säng, du har en telefon, det är soligt ute. Inget är för stort eller smått för tacksamhetsdagboken.
När du känner tacksamhet blir du inte bara gladare, du mår också bättre i kroppen. 5. Säg peppande saker till dig själv. Matte. Jag suger på matte. Detta kommer bli skitkul. Det är lätt att klanka ner på sig själv. Tänk på att peppa dig själv i huvudet som du skulle peppat en vän. Du hade aldrig sagt till en vän: det är ingen idé att du försöker. Du suger på matte. Okej, jag kanske inte kan det här än. Men jag kommer i alla fall lära mig mer än de som tycker att den här uppgiften är skitlätt. Försök vara din egen kompis. I huvudet alltså. Det låter konstigt, men det kan faktiskt hjälpa dig en hel del att förändra din inställning och i längden påverka hur du mår. Sammanfattning. Känn efter var i kroppen känslan finns. Sätt ord på känslan. Acceptera känslan. Fokusera på positiva saker. Säg peppande saker till dig själv.